Ja, alltså vad fan. En stubbe. Jag går lite här då. Ah, tack. Det är bra. Fy fan, jag har helt... Det bryr sig inte. Det är bara jag som jag vet inte alldeles hur de kör, så... Det var jävligt brant i alla fall. Fan vad bra. Vänta, stubben är vägen. Oj. Jag var inte med. Fan! Mm-hmm.
Men ja. Mm-hmm.
Vad fan han... Åh, vilken bra dag! Kedjan! Han hoppar av. Jag får inte ens se jätten. Får ni tvåan så kommer du upp för backen. Ja, jag hoppas det. Fan, det är bara massa skit idag. Jag fattar inte. När kedjan lossnade, då slog han ner. Kedjan? Ja. Är det på kedjan? Ja. Det går lättast med sånt, tror jag. Thank you.
Okej. Yeah.
Jaha. Men kuken.